Så, varmt välkomna. Det här är lektion 2 i e-sporten. Det handlar om historia framförallt och branschens utveckling. Och de siffror inblandade så man förstår vad som är på gång och varför vi är här nu. För att ni ska förstå vilka aktörer som jobbar inom branschen och hur, ja men, hur ni kan hitta en bra roll där. Både som arbetstillfällen, företagare men även professionell spelarkarriär. Det här, nu har vi tittat på 2 stycken dokumentärfilmer, 5 minuter och 10 minuter vardag som ingår i den här spellistan ni kommer att ha sen på Schoolsoft. Och det handlar om utvecklingen av e-sport och det handlar om utvecklingen av fenomen, alltså kort historik om det här. Allt från arkadhallarnas utveckling då i början på 70-80-talen till lokala, alltså LAN-parten och tidiga e-sportstävlingar på 90-talet till det som har nu blivit världsfenomen. Främst växande sporten i hela världen, överlägset alla kategorier. E-sporten har en väldigt ung historia. De andra sporterna har 100-150 år, e-sporten har väl bara egentligen 20-30 år. Och egentligen de senaste 5 åren som det här har vuxit till ett världsfenomen. Så det innebär att vi nu kommer att titta på den rapporten från Newzoo som går igenom fenomenet. Det är ju det mest betrodda e-sportsmarknadsundersökningsbolaget i världen som alla hänvisar till. Där jag nämnde tidigare förra gången att det kostar $7,000 att få deras betalrapport. Inom kursen ni läser då, som kopplas till Schoolsoft och som ni blir bedömda inom. Så handlar det om nu vald idrottsorganisation och historia igen. Och så handlar det också om kulturella och sociala aspekter på vald idrott. För vi kommer att titta på vilka är målgrupperna som konsumerar e-sport just nu. Hur ser det ut? Vilka är det? Så. Så då går vi in på den. Och det här är gratisversionen på den globala e-sportsmarknadsrapporten från 2017. Som visar på utvecklingen och historiken varför vi har kommit hit då. Ja, jo, jag måste scrolla lite. Så vi kommer till det som jag ska... Här är Fnatic till exempel som har avslagsbild. De tjänar mest pengar på sin kringförsäljning. Och inte det faktiska spelandet. Vilket är väldigt imponerande. Det här är trender då. Att olika lag, fotbollslag, olika hockeylag... Bygger också e-sportsklubbar inom ramen för sina klubbar. För de ser att vi måste vara med i utvecklingen. Det här nämnde jag förra gången också. Det har hänt nu. Det är den senaste trenden. Tillsammans med att de stora mediebolagen växer samman med e-sportsbolagen. Så bara på några år så har det här blivit en legitim sportform just nu. Och fyller arenor runt om i världen. Fullsatta arenor. Och här, det här var den jag tänkte bredda ner till. Som är intressant att titta på. Här är vad man tjänar pengar på inom e-sporten globalt sett. 2017 och vilka potential som finns. Och jag nämnde pengar förra gången. Pengar det är inte för att tjäna pengar. Utan det handlar om att se var någonstans kan man försörja sig inom e-sporten. Hur går det till att försörja sig på det här? Och vad kan man satsa på för att jobba med det här? Jobba med sin hobby egentligen. Oavsett om det är professionellt spelarskap eller annat eller både och. Totalt 2017 så omsatte e-sporten 696 miljoner US dollars då. Varav det mesta av det här kom från sponsorskapsintäkter. Det är den största intäktsströmmen, sponsorskap. Sponsorskap är till exempel att när ni tittar på Twitch... Eller titta på YouTube eller köper biljetter till arenor. Då ser ni kanske Monster. Ni ser kanske Nocco. Ni ser Xtify. Ni ser en massa olika bolag. Och ni ser massa datorbolag, SteelSeries och så vidare. De alla betalar för att få synas i sammanhangen. I hopp om att ni ska köpa deras produkter. Eller målgruppen ska köpa produkterna. Så de som håller på med e-sport tjänar mycket på sponsorskap. De får liksom... pengar den vägen för att de sponsrar eventen, sponsrar löner, sponsrar prispengar
Och crowdfunding finns ju också som i Dota, The International till exempel. Man sponsrar prispengar och intäkter och så vidare. Just i hopp om att ni ska köpa deras produkter. Reklam står för den näst största delen, 22%. Biljettförsäljning, det är bara 9%. Och medierättigheter är bara 14%. Och spellicenser och så vidare, 17%. Merchandise och tickets, 9%. Den här skulle kunna öka drastiskt. Fnatic har ju varit väldigt bra på det här. För när det gäller andra sporter, till exempel basket och fotboll och så vidare, så har man en högre grad av intäkter på biljetter och på kringutrustning man köper. Så det kan ju vara någonting i e-sporten, en utvecklingsmöjlighet för e-sporten nu under den tid ni går gymnasiet fram till 2020 till exempel. Och det här är en förväntad utveckling globalt sett. 2015, och det här är de totala, alltså intäkterna som finns inom branschen. Och då förväntar man sig ha, att det dubblas nu från nu till 2020. Det är den utvecklingspotentialen som finns inom e-sporten som bransch. Så under den tid ni går i gymnasiet nu, då kommer branschen i världen att dubblats. Det är en fruktansvärd hastighet. Så det kommer också påverka Sverige till exempel, i ett land med väldigt mycket e-sport och e-sportstäta. Alltså det finns mycket e-sportsproffs per capita här i Sverige. Så Sverige är ett väldigt bra land för den här utvecklingen. Det finns mycket e-sportsproffs här i relativt folkmängden då. Så det kommer att dubblas nu. Det växer explosionsartat. Och det här är ju inte någonting jag bara säger. Det här är ju den senaste marknadsundersökningen för 2017. Så är fenomenet. Och det finns ingen annan stor sport i världen som växer lika kraftigt som e-sporten. Stanna med om ni har några frågor. Och det här är ju det viktiga. Få titta på era möjligheter att kunna jobba inom branschen. Både som professionell spelare eller inom andra saker. Eller både och. Det finns ju många yrken som kommer att poppa upp och finns redan nu. Då är det ju... titta per supporter, per entusiastisk tittare, per fan så att säga. Så får man intäkter ungefär $15 per fan för basket i världen. Och för alla världssporter i världen så får man $54 då per fan ungefär. Det är så mycket pengar som finns i den sporten som man kan försörja sig med. E-sporten just nu så har man då $3.5 per fan ungefär. Så den är ungefär en femtedel av basketens potential. Som jag nämnde förra gången. Så att ifall e-sporten skulle lära sig att ha marknads- och affärsmöjligheter, företagande och yrken lika bra som basketen är med den infrastruktur som finns idag. Då skulle man kunna tjäna 5 gånger så mycket på e-sporten just nu. Alltså om man fortsätter ha sponsorskapsintäkter men man blir bättre på biljettförsäljning och annan kringutrustning. Fnatic kommer vi titta närmare på och även andra. Vi väljer inte ut en enskild. De har varit väldigt duktiga på att anamma det här. Och det är därför som de syns väldigt mycket i olika sammanhang. Man förväntar sig till 2020 att det här ska växa till antingen ett optimistiskt scenario, $11 per supporter att man kan tjäna. Eller $5.2 per supporter. Och vi kommer ju lära er på den här utbildningen hur ni kan tänka när det gäller affärsmöjligheter i e-sporten också. Företagsmöjligheter. Det är precis det, vilka yrken som finns. Det finns alltså yrken att söka i e-sporten genom arbetsplatsannonser i världen. Och det kommer vi att titta närmare på. Där ni kanske provar och söker yrken eller provar att se vad yrkena betyder och affärsmöjligheter. Om hur ni kan komma in i branschen. Och beroende på event som skapas lokalt och regionalt och nationellt så kan vi se den möjligheten för er också att få ännu djupare förståelse om branschen. För den är väldigt stora möjligheter där. Och jag har ju som ambition att ni i framtiden på gymnasiearbete och entreprenörskapskurser och annat ska kunna jobba med ung företagsamhet inom det här eller andra saker. Det är liksom idéer jag har för er på en 3-årsplan här. Eftersom när ni tar studenten, då har ju branschen fördubblats i möjligheter. Så ni kommer in helt rätt ni. Det är så himla roligt faktiskt. Ni är helt rätt i tid. Den här årskullen är liksom helt rätt. När ni tar studenten så kanske ni kommer ut till
anställning inom e-sportsvärlden, professionellt spelarskap eller både och. Men låt det inte luras, för det kommer vi att ta senare utbildning. Det här med att vara proffs inom e-sport, det är fruktansvärt mycket hårt arbete det. Och det kommer speltränarna att förklara för er också. Det är väldigt många timmar och väldigt seriöst. Väldigt mycket som krävs för att bli det. Så, och det, för vissa det är en kort karriär. Nu har det blivit lite mer balanserat hur mycket de speltränar per dag. Men det är omfattande. Vi kommer att titta på allt inom det också. Och hälsa kopplat till det framförallt. Men det är som vilken sport som helst, elitgymnaster och så vidare, man måste ha balans i det här för att det ska funka. Nu ska vi titta på den globala utvecklingen av antal tittare i världen och vilka de här är och hur det kan komma att utvecklas. När ni tar studenten, då kommer det att vara nästan 600 miljoner människor som tittar på e-sport i världen, beräknar man. Det bor 7,5 miljard människor. Det är svårt att veta vissa delar av världen hur det ser ut. Det är väldigt många människor då som tittar på e-sport. Och som ni såg på dokumentärfilmerna nu, så senaste Worlds, eller om det var 2 år sedan, slår de övriga finalerna i antal tittare. Unika tittare. Alltså det är fler då som tittar på e-sportsfinaler än som tittar på till exempel Stanley Cup-finaler eller NFL och så vidare. Så det kommer växa nu från cirka 400 miljoner till 600. Det är jättestort det. Men tittarsiffrorna ökar inte lika mycket som branschens utveckling. För man hittar mer och mer affärsmöjligheter inom det här. Så att det öppnas upp yrken för det. Men det är en gigantiskt antal mängd människor. Men om ni tänker demografi och samhällskunskap. Det här nämnde jag förra gången också. Tänker 7 miljarder. Och så tar ni bort alla som är för gammal. För att titta på någonting överhuvudtaget. Och alla som är för ung. Då har ni tagit bort några miljarder människor bara där. Och så tar ni bort de människorna i världen som olyckligt nog inte har förmånen att titta på det här. Fast de blir färre och färre. För det utvecklas ytterligare med mobiler och annat som folk tittar på det här. Då blir det ännu färre. Till slut kanske ni ser att var tredje eller var fjärde person 2020 tittar regelbundet på e-sport. Samma människor som tittar på alla andra sportformer. Så har det blivit. Eller så är det och så kommer det att bli. Några frågor på det? Fundering eller reflektion? Det här är e-sports... det här är de som tittar på e-sport. I målgrupp. De flesta nu... som tittar som entusiaster i e-sport. Det är män mellan 21 och 35 år. Jag fyller 35 i höst. Så jag är i den här kategorin idag. Sen är 20% är mellan 10 och 20 år. Er kategori. Alltså män då. Tjejer. Rätt mycket e-sport tittande. Det är ändå 30-40% tjejer som tittar på e-sport som är entusiastiska. E-sport idag. Varav de flesta då är även 21-35 år. Alltså min generation. Generation Y. Vi är samma generation. Den enda skillnaden på vår demografiska generation är att ni vet inte om en värld utan mobiltelefoner. Eller hur? Ni har alltid haft mobiltelefoner. Eller det har alltid funnits. Internet. Nej, precis. Nej. Men det har ju alltid funnits i samhället. Internet har alltid funnits för er. Internet kom ju när jag var... Ja, det kom ju tidigare. Men det kom till Sverige liksom i början på 90-talet. Jag kommer ihåg en tid utan liksom mobiler och internet. Så det, men det är den enda skillnaden. Annars är vi ungefär samma generation och samma intressen. Spela spel, lyssna på musik, samma sätt och så. Den kvinnliga befolkningen förväntas växa när det gäller e-sportsentusiaster. Nu är det väldigt mansdominerat. Men branschen utvecklas och det ska vi vara med och promota också. Och då kan vi ta en jämförelse med damfotbollen som tidigare var en mindre företeelse men nu är jättestort i världen. Och samma kommer att ske även med e-sporten. Och det ska vi också främja här på NTI Sundsvall. De som tittar då, ja, ibland bara på e-sport. Då är demografin nästan likadan. Men då är antal tjejer ännu mer som tittar ibland på e-sporten. Så det, ni ser att det är härifrån då och hit. Så det är mer än 40, ja, det är cirka 40%. Och de vill man ju få till entusiaster om e-sporten. Då måste man liksom främja det på olika sätt.
Och det finns också en jättestor potential i världen kring det. Så, men även ni ser att e-sports tittar man även på om man är mellan 36 och 50. Men är man över 50 så är det inte så många som tittar på e-sport, varken tjejer eller killar. Det är bara 1% i världen som tittar, som entusiaster, eller 1-2% som entusiaster eller tillfälliga tittare som är över 50 år med e-sport. Alla under 50. Så när jag är 50, 60, jag kommer inte sluta spela spel. Jag kommer inte sluta titta på e-sport eller utveckla det. Det här är ju det nya vi håller på med tillsammans med vanlig sport. Vanlig sport kommer ju inte att dö ut eller försvinna. Det kommer bara förändras. Ni kanske är en framtid när ni är i min ålder där det är fullt normalt att man har fotbollsmatcher med VR-utrustning. Och så har man andra figurer samtidigt som man spelar fotboll. Så kommer det ju kanske bli. Alltså virtual reality, augmented reality och e-sport och sport kommer att smälta samman. Men det är nästa steg. Det här kommer inte att stöta bort vanlig sport utan kommer att utvecklas tillsammans. Men det här är det som växer snabbast i världen idag. När det gäller de här bitarna. Och det är vår generation som driver utvecklingen framåt där. Reflektion, frågor på det. Och de som tittar på e-sport, både de som tittar regelbundet och de som tittar tillfälligt. Det är inte de som inte har något annat för sig, utan de flesta har heltidssysselsättning och tjänar väldigt bra också. Så det finns ju mycket fördomar mot gamers, vi kommer att prata om det också, som har funnits tidigare. Att är man gamer så har man svårare i skolan, man väljer istället. Eller är man gamer så är man inte så social, sitter hemma. Så det har varit min tid. Det var mycket fördomar kring det. Men det har ju utvecklats nu till att försvinna. Ni hörde ju även på den här YouTube-klippen om hur han fick massor av dislikes. Nu får ju ni representerar inte i Sundsvall. Ni kan ju alltid dislika någonting. Men ni får aldrig skriva något sånt där som de skrev då, typ get AIDS eller get cancer. Det har ni skrivit under i ert kontrakt på att ni aldrig får skriva. Ja, så ni får aldrig, men det är framgångsrika människor som håller på med det här. Det är slutsatsen. Och människor kan ha det här som ett intresse också för att utvecklas ytterligare. Det här leder också till att intresset blir det man håller på med som karriär framöver. Men jag menar, på min tid, då kämpade vi alltid mot fördomar kring gamers. Vi var nördarna som var uteslutna liksom. Men idag så, tack och lov, så finns inte de där resonemangen längre. Och det glädjer mig att se att det har blivit coolt. Det har blivit som superstars kring det här också. Alltså det är idrottsstjärnor på hög nivå. Både i Sverige och Sydkorea och USA överallt. Det såg ju vi när vi var nere på DreamHack Masters väldigt tydligt. Det var ju liksom stor, det var ju väldigt stort. Och det var en liten tävling i världen. Så. Eventen i världen idag sker mest i Nordamerika, Kina och Västeuropa. Det är mycket pengar om det land då. Ja. Sydkorea är ju ett ganska stort land, men jämfört med Kina och jämfört med hela Västeuropa så är det inte så stort. Men Sydkorea är väldigt viktigt för e-sportens utveckling har varit. Och Sverige är också väldigt viktigt för e-sportens utveckling. I och med att det var många proffs per capita som jag nämnt då. Och biljetterna och eventen ökar hela tiden. Och det är framförallt inom de e-sportsspelen som vi kör, men även andra då. Så, det finns ju vissa spel nu som är i de topp 5, 6, 7 spelarna. Det är liksom Counter-Strike och det är League of Legends och det är Overwatch är inte där än, men är på gång. Och det är ju Dota och det är ju Hearthstone och det är ju några till där som är i toppen. Och varför de har blivit så, det är för att de har freemium och free to play. De får in människor att spela gratis. Och sen helt plötsligt så börjar de på att köpa uppgraderingar och skins och håller på. Så tjänar de pengar den vägen. De skapar en stor spelarbas och community. Allt som vi pratade om förra gången. Och i Hearthstone så är det väldigt enkelt. Det är gratis, men för att det ska bli bättre måste du fixa dina packs liksom. Och antingen kan du då pay to win eller också kan du utveckla arenan och sånt där. Så vi,
Ja, precis. Vi kommer att titta närmare också framöver i kursen på olika spelbolags affärsmodeller. Så ni ser varför just de här spelen blir framgångsrika. Ja. Vad sa du? Ja, det vet jag inte. Det kanske är. Det kanske är. Ja, vi kommer att titta på allt som varför vissa spel blir framgångsrika. Varför inte något helt annat spel? Men att Dota är ju ursprungligen en mod på Warcraft. Blizzards Warcraft, ursprungligen. Sen blev det någonting annat. Och CS är ursprungligen en mod på Half-Life. Som kom som ett single-player-spel, ett rollspel. I slutet av 90-talet. Ja. Och det här också talas i tydliga språk. Och det här kommer bara explosionsart att öka. Pengarna i tävlingarna ökar explosionsartat. Och det är bara fantasin som sätter gränserna på hur man får in prispengar för tävlingar för lag för att kunna få bra priser så vi får bra uppmärksamhet. Dota hade väl 23 miljoner US dollars nu senaste i total prissumma. Det är liksom mer än någon tävling i hela världen, mig veteligen. Får gärna hitta någon annan tävling som har mer prispengar än det. Och det här har hänt de senaste 5 åren som ni ser. Det har liksom stagnerat mycket här och sen bara i takt med streamingen, i takt med crowdfunding. Alltså ni som tittare kan sponsra. Ja, jag slänger in 10 dollar för prispengar eller jag ger den här YouTube lite pengar, tycker om den här streamen eller i Twitch va. Händer hela tiden. I takt med streamingens utveckling och tittarsiffrornas utveckling så har man fått mer prispengar i tävlingarna och således. Så har man kunnat fått mera företagsmöjligheter inom det här. Och eventen idag, det är ju flera hundra anställda som jobbar för att skapa de här tävlingarna. Det är ju en väldigt komplex organisation, vi kommer gå in på det. Alltså det är många som ska, det är jättemycket som ska funka för att det ska bli av. Jag menar, vi var inne och tittade lite bakom kulisserna, DreamHack Masters. Jag tror de hade 5-6 såna här rum fullt med datorer och folk som jobbar för att allt skulle funka liksom. Bara på CS. 2 lag ska spela CS mot varandra. Det är häftigt. Ja. Och vi gick in i demografin här om att det är ju vi som är e-sportsentusiasterna. Så när vi blir äldre, om 15 år, när jag är 50 år, då kommer det ju vara väldigt, väldigt stort. Ja, vi behöver inte gå in och titta på metoden. Så, nu har jag dragit ut på tiden. Nästa gång så kommer vi gå ännu djupare. Vi kommer börja på att titta på aktörerna också i branschen. Hur är det med aktörerna som jobbar inom branschen? Vad finns det för möjligheter där? Och kanske knyta lite grann om olika tävlingars utveckling här. Tänker jag inte gå igenom det nu, men fortsätta. DreamHack har varit väldigt betydelsefullt för e-sportens utveckling som världens största LAN-party. DreamHack Summer och Winter. De har slagit rekord varenda år som världens största LAN. Så DreamHack har en stor betydelse för e-sporten i världen. Och är framförallt då för Sverige. Så. Några frågor, reflektioner innan vi slutar? Då önskar jag alla er en bra dag och så ses vi nästa gång. Jag är borta imorgon och övermorgon, men sen ses vi. Ha det jättebra. Hej. Nej, jag... Nej.